Ja, det bästa med biogasen är ju att vi importerar den inte. Vi gör ju den själva. Vi behöver inte gräva ett hål i marken och pumpa upp olja. Ja, Peter Dahlstrand har jobbat på företaget i 32 år drygt. Så ja, trivs bra. Det är väl bra, det känns bra. Miljövänligt, producera själv. Och ja, det är väl positivt tycker jag, absolut. Gas har ju varit ett bra alternativ länge och kommer väl förhoppningsvis vara det lång tid framöver, får vi hoppas på. Ja, men en dag är ju 6 på jobb, sticker jag. Och sen har jag cirka 300 kärl om dagen. Plus minus lite. Hej! Rickard Hed heter jag, är produktionschef på NSR. NSR är ett kommunalägt bolag med 270 000 invånare. Varje år samlar vi in 15 000 ton matavfall. Det är viktigt att vi invånare faktiskt sorterar matavfallet på ett bra sätt. För det blir också bränsle till våra insamlingsfordon som hämtar in allt vårt matavfall i vår region. Biogas, det är ett hållbart, lokalt och fossilfritt alternativ som efterfrågas mer och mer. NSR var tidigt ute med att bygga kapacitet för rötning av matavfallet. Redan 1996 gjorde vi det. 2013 så fördubblade vi den kapaciteten och under 2 omgångar sedan dess så har vi också utökat volym och teknikförbättringar på den förbehandlingen vi har av matavfallet. Senast gjorde vi det 2019. Vi har i vår anläggning möjlighet att ta emot 160 000 ton organiskt avfall och det blir i storleksordning 80 gigawattimmar fordonsbränsle som vi kan köra våra fordon på. Nu ska Beyond få prata lite mer om sin verksamhet som de tog över 2015 från oss. Jag heter Mikael Bergqvist och jobbar som platschef här på Beyond. Sammanlagt så gör vi väl biogas motsvarande 11,5 miljoner liter bensin då per år. 100 GWh knappt. Omsätter inte riktigt 100 miljoner om året. Vi kan ta emot 40 000 ton matavfall i den här anläggningen. Idag så kör vi ungefär 20 000 ton matavfall per år. Och man kan säga att det är material från nordvästra Skåne som kommer in här. Och det här är matavfall då, och det är de här bruna papperspåsarna som vi gillar. Vi gillar inte plast. Plast är vår fiende nummer 1, 2 och 3. 80 GWh kan vi göra här. Det motsvarar ungefär 9 miljoner liter bensin. Eller 2250 varv runt ekvatorn om man har en bil som drar 1 liter bensin då. Nu kommer leverantören av matavfall då, eller något annat som vi kan ta in i den här förpackat. Vi kan ju bara ta in 3000 ton i veckan kan man säga till vår biogasanläggning. Så vårt jobb är att göra de här 3000 tonnen så effektivt så det blir så mycket gas som möjligt. Och slänger man då plast, tallrikar, knivar, gafflar, vad det nu är, det är 0 gas. Papperspåse gillar vi bättre och det gillar lantbrukarna också för det kommer ju från skogen. Och ofta så är ju lantbrukarna också skogsägare. Och det är ju en del i det cirkulära då. Så det här som vi producerar här inne det motsvarar ungefär 20-25% av vår totala det vi tar in per vecka. Så det är en jätteviktig anläggningsbit för våran del då. Det kommer från kan vara slakterier, potatisskal, stallgödsel från lantbruket och in processvatten från salladsskal. Vi tar emot pallar med förpackat från, det heter ju före detta livsmedel, ett ICA-lager, grossistverksamheter. Och Helsingborg är ju mycket sådana livsmedelsindustrier så vi ligger ju bra till på det perspektivet. Vi ska ha grön energi om vi ska
tända lampan. Vi ska ha grön energi om vi ska köra bilar. Vi ska ha grön energi om vi ska göra grönt stål. Vi ska ha grön energi om man ska göra en klocka. Efterfrågan på grön energi överstiger ju tillgången. Personligen så tror jag det att den omställning som vi står inför när det gäller grön energi, det är typ den industriella revolutionen eller något i den ställen. Vi ska inte köra bil på olja, kol. Det ska vara grönt alltihopa. Det finns inte så mycket grön energi i dagsläget. Ja, det bästa med biogasen är ju att vi importerar den inte. Vi gör ju den själva. Vi behöver inte gräva ett hål i marken och pumpa upp olja. Vi kan göra biogas på någonting som vi inte skulle använda till någonting annat. Samtidigt så är det ju nyttigt för miljön då. Så det är ju liksom många positiva grejer.